Hammarsvik. Här kommer jag, här kommer Kat Karlsson. Det ska bli spännande att se vad de håller på och ställer till med här i Valdemarsvik. Jag var ju i Valdemarsvik uppe i Gusum i höstas. Så jag är lite försiktig, kan ju komma någon som känner igen mig, som inte gillar mig. Någon uppifrån Gusum. Så därför har jag bytt skepnad. Har en fliströja, en plysmys fliströja från XXL. Luktar en blanddoft av gödsel och deodorant från Dollar Store. Så har jag en svart keps också. Tror jag kommer att smälta in rätt så bra. Jag vet inte så mycket om Valdemarsvik. Som heter Nisse från Valdemarsvik. Som var rätt så bra. Golf har man också. Valdemarsvik. Här kommer jag. Här kommer Kat Karlsson. Kat Karlsson. Ni som inte har hört talas om slaget vid Lützen har säkert hört talas om fylleslagen här vid Grännesparken. Här gick det hett till en gång i tiden. Det är någon som har stått här vid entrén och klämt en Carlsberg. Någon som förmodligen inte har fått komma in. Men ja, om jag vill komma in, då gör jag så här. Beatles, Bob Dylan, inte spelat. Fylleslagsfestplatser. Det ena överträffar det andra.